Välkomna till Se människan och det här samtalet med författaren Kjell Westö. Och välkommen Kjell till Se människan och den digitala bokmässan och till det här samtalet som vi i år av kända skäl tvingas göra utan publik tyvärr. Men i det här fallet via Skype eller Zoom eller vad det nu är vi använder oss av. 8 romaner har det blivit. En stadens och närhistoriens skildrare har du kallats. Och staden är förstås Helsingfors då och historien det finska 1900-talet. Och i den motivkretsen har ju de här romanerna utspelat sig. Men den nya romanen då, Tritonus skulle jag säga. Du säger Tritonus. Det kanske jag är liksom inkört på att det heter Tritonus från musikhistorien. Men Tritonus eller Tritonus, där ligger ju staden på behörigt avstånd. Och på bokens omslag kallas det för en skärgårdsberättelse. Vad fick dig att förlägga den här historien till den finska skärgården? Det är så här att jag redan länge har haft en dröm om att förlägga en roman någon annanstans än till Helsingfors. Och jag är en realist som behöver en miljö jag känner väl till för att kunna placera mina gestalter i den miljön och göra berättelsen trovärdig. Jag har inte anlag för att vara fantasyförfattare till exempel och skapa ett eget land, en helt egen värld. Och det är nu så att förutom staden Helsingfors så är den sydfinländska skärgården den enda andra miljö jag upplever att jag har liksom tillbringat 32 år nu i skärgården utanför Åbo. Och inte bara som sommargäst, du vet, från midsommar till början av augusti, utan nu för tiden bor jag där 3-4 månader per år från maj till september. Jag sitter där och skriver mörka novemberveckor, jag har suttit i december. Så att jag har faktiskt vistats mycket där och upplever att den miljön har gått mig under huden så att säga. Jag känner den ända in i hjärtat. Och jag har länge drömt om att skriva en berättelse som utspelar sig i en skärgårdsmiljö, gärna fiktiv. Och jag var ju på väg dit redan, jag var på väg i den riktningen redan i min förra roman, Den svavelgula himlen. För den utspelar sig till hälften i en annan fiktiv skärgårdsmiljö, Ramslande heter en sån här stor halvö i Finska viken där ungefär hälften av den berättelsen utspelas. Och nu tog jag då steget ut. I den här karga men ändå ganska idylliska skärgårdsmiljön som du skriver fram så låter du en av bokens två huvudkaraktärer, stjärndirigenten Thomas Brander, bygga Casa Tritonus, ett superlyxigt hus i flera våningar med hiss inomhus, enorma panoramafönster och bubbelpool i en bergskreva. Lokalborna kallar det för en betongbunkern. Det här ska bli hans tillflyktsort när karriären börjar närma sig sitt slut. Något som faktiskt redan börjar ske. Jobben kommer visserligen fortfarande men de har inte riktigt längre samma tyngd. Prestationerna börjar svaja lite och kvinnan som han en gång drogs till har hittat en annan betydligt yngre och mer glänsande stjärna. Och i bakgrunden kan man också ana en skandal i MeToo-debattens kölvatten. Det är en ganska stukad stjärndirigent som kommer ut till Rava Is för att besiktiga sitt bygge, eller hur? Det är nog så. Och de här två huvudkaraktärerna jag skapar, också hans då granne och småningom uppstår ju då en vänskap med förhinder med denna granne, Reidar Lindell. Han är ju en helt annan, där Brander har vant sig sedan 20-årsåldern att vara en firad stjärna, en internationell sådan. Så är Lindell då en människa, Reidar Lindell, hans granne, en människa som lever sitt liv mer i skuggan. Han är en lite luxliten skolkurator. Han spelar gitarr i ett hobbyband och gör det inte särskilt bra. Han är enkling. Men de är båda stukade men på väldigt olika sätt. Och Brander har ju blivit stukad. Ska vi säga att Brander är en människa med ett grandiost ego. Som har fått det här grandiosa ego stukat. Och i förhållande just till vår tids, ta nu en sån stor fråga i vår tid som MeToo, så kan man säga att ingen dera av de två männen är väl liksom av det man kunde kalla värsta sortens man, men ingen dera är heller oskyldig. Inte ens den hyggliga Lindell visade sig när berättelsen småningom utvecklas och visar nya sidor av personerna. I Branders fall så handlade det väldigt mycket för mig, jag ska inte
öppna min egen bok för mycket och skriva läsaren på näsan, men brandare är människor som har sprungit genom sitt liv därför att karriären har varit det viktiga, och då har andra människor har blivit i tvättarna, andra människor har blivit nertrampade, och han har liksom också på sätt och vis trampat ner sig själv, och det är det han märker nu. Och för mig är det, finns en passus i boken där Lindell, som faktiskt har hjälpt till i slutskedet med att bygga Casa Tritonus, det här jättepalatset. Han kommer in i det färdiga palatset för första gången som Branders gäst och säger att det vilar en märklig, och han tänker, han säger det inte till Brander, men han tänker att det vilar en märklig otillfredsställelse över hela huset. Så man kan, jag ska nu inte som sagt skriva på näsan, läsaren på näsan, men man kan uppfatta det som en metafor för hela den kultur vi hade, ska vi säga, fram till för något år sedan, då först klimatkrisen liksom exploderade i, på sätt och vis i ansiktet på oss. Den fick ett större genomslag än någonsin tidigare, och så kom coronapandemin, och plus att vi har väldigt märkliga ledare i många stora nationer i världen, att vi kanske har nått nu den här kulturen där vi tror att vi har allt och kan göra allt och äger allt. Vi står vid ett vägskäl nu, så uppfattar jag det. Och Casa Tritonus är ett slags bild av, kanske ett slags bild av vårt vansinne. Vi ska återkomma till det där, tänkte jag, lite senare när Branders son Vinny kommer. För han och också Lindells dotter, som är en annan generation, ställer de där frågorna som öppnar upp precis det där fältet om vilka har vi blivit i den här generationen? Vad har vi åstadkommit och så? Men jag måste fråga, var det självklart för dig att han skulle vara dirigent? Detta ikoniska finländska yrke. Det är bra att du säger ikoniska finländska yrke. Det märkliga är att det var klart alldeles från början, och det var det på ett väldigt intuitivt sätt. Det vill säga, jag ska försöka dra det här kort. I september 2016 kom jag åkande mitt i natten till min egen sommarstuga, som jag försäkrar är väldigt mycket blygsammare än Branders. Och som jag ofta gör, så när jag bar in mina väskor och också mina gitarrer, så lämnade jag dörren öppen, och en fladdermus flög in. Och därifrån började sedan hela historien, för en månad senare var jag ute på stugan igen, och så sa jag till min hustru, eller min dåvarande sambo, nuvarande hustru Lena, att nu känns det som att jag måste börja skriva på något nytt, att jag går till skrivstugan och prövar. Och då höll jag på med Den svavelgula himlen ännu, den boken var inte färdig. Och så kom alltså de två, tre första kapitlen, alltså Branders och Lindells introduktionskapitel, till mig. Och det var inte från början helt klart att Lindell skulle vara skolkurator, men att Brander var dirigent, det fanns där. Det bara fanns där. Mm. Och jag skulle säga så här, det här var då en helt intuitiv lösning. Sen när jag började tänka igenom det hela mer rationellt, så förstärktes det här valet. Därför att hade jag skrivit den här boken för 30 år sedan och började fundera på ikoniska finländska yrken, så hade jag kanske tänkt på en pensionerad backhoppare. Mm-hmm. Eller en pensionerad långdistanslöpare från 70-talet, Lasse Wirén eller Pekka Vasala. Eller så. Men vi har inga backhoppare och långdistanslöpare av världsklass just nu. Så det mest ikoniska finländska, ska man kalla det elit eller framgångsyrke, är kanske det jag kände. För Branders liv är ju musik. Jag menar, han använder sig av musik, han lever i musik, och det är tolkningen av Sibelius och Mahlers symfonier som han, det är där han verkligen känner sig hemma. Och som läsare så får man ta del av hans tankar vad gäller musik, men man får ju också följa honom på flygplatser och limousiner och avlyssna samtal med agenter och sådär, och höra honom droppa namn på fiktiva och autentiska dirigenter som Gustavo Dudamel och Martin Fröst och andra. Jag gjorde så här, jag kan berätta alldeles kort. Jag måste skapa, jag tror att det finns nästan 10 fiktiva finländska dirigenter. Därför att jag förstår att en fiktiv roman där namn som Esa-Pekka Salonen, Jukka-Pekka Saraste, Sakari Orama, Susanna Mälki skulle förekomma på var och varannan sida, skulle åstadkomma att fiktionen skulle spricka. Precis. Som en soppbubbla. Men så gjorde jag då valet att när Branders sedan lämnar skärgården och åker till Helsingfors och vidare ut i världen, så då är det en riktig musikvärld som han konkurrerar då med Dudamel och med Alan Gilbert och med liksom riktiga dirigenter, för att det hade också blivit icke trovärdigt
för generiskt om jag hade försökt bygga liksom hela den klassiska musikens globala värld liksom på nytt. Så där är liksom fiktiva finländska dirigenter, men verkliga dirigenter från andra länder. Om vi återvänder till Brander då, alltså trots de här alla materiella framgångar han har fått, all berömmelse och ära, så är han ju ändå en människa som har fått betala ett pris för det liv han valt. Och det priset är brustna relationer, det är ensamhet delvis, det är den här känslan av att relationerna vittrar sönder. Och jag får ju en liten koppling naturligtvis till bokens titel, Tritonus, alltså det här djävulsackordet, den överstigande kvarten, det som skapar disharmoni, att på något sätt så, ja, kanske också en liten referens till Dr. Faust, där den här tonsättaren säljer sin själ till djävulen, och priset han får betala är att han inte kan älska. Det finns en parallell myt i populärmusiken, och det är den här så kallade Crossroads-myten. Den amerikanska bluesen Robert Johnson, som gick till en väggkorsning vid midnatt och fick sin fantastiska förmåga att spela gitarr, men sålde sin själ till djävulen samtidigt. Exakt. Och det här finns ju med. Vi har ju så kort tid på oss, men vi måste också gå över till bokens andra karaktär, huvudkaraktär. Den jämnåriga grannen Reidar Lindell. Som du sa, han är enkling och han blev aldrig färdig med sin psykologexamen, och han jobbar som kurator i byn och så. Men han är, som jag uppfattade, allt som inte Brander är också. Han är fäst vid sin döda hustru, han är öppen för sin nästa, han är impulsiv och omtänksam. Och till skillnad från Brander då, kollektiv i sitt tänkande, inte så individualistisk och full av idéer. De liknar varandra ändå, tycker jag, trots att deras liv är fundamentalt olika. Håller du med? Det är en lite svår grej för mig att närma mig just den och fråga att likna dem varandra. För i så fall är det liksom från djupet av min själ som de liknar varandra. Ja. Vi har nog byggt dem ganska mycket som varandras kontrapunkter, eller liksom inte nu motsatser, men de är väldigt olika. Du nämnde redan att Lindell har en känsla för kollektiv, för samhörighet, medan Brander ju är... Det är liksom, Lindell är bofast, Brander är nomad. Jag tänkte komma till det som man på engelska, man talar sedan ett antal år tillbaka på engelska om somewheres och anywheres. Och Lindell är en somewhere, han är rotad, medan Brander är en nomad, en anywhere. Men viktigare är kanske den här, att båda har betalat, alla betalar vi ju ett pris när vi lever ett lite längre liv. Det kommer tragedier och motgångar för alla. Branders och Lindells motgångar eller problem har varit väldigt olika. I Lindells fall handlade det om att han har aldrig gjort karriär, men den stora tragedin är ju inte det, utan det är att han har mist sin älskade hustru. Men de har liksom hanterat och tacklat sina motgångar och problem på väldigt olika sätt. Och Lindell, när människor har frågat mig, eftersom romanen har ett ganska öppet slut, så har människor frågat mig, hur går det sen för Lindell och Brander? Och då svarar jag som jag alltid svarar, det vet jag inte förrän jag möjligen skriver en fortsättning, vilket jag nästan aldrig gör. Jag skriver aldrig fortsättning av mina romaner, men jag har svarat att Lindells prognos är för mig bättre än Branders, för att han är ju också en bit över 50, 54, 55, men han har lyckats hålla sin själ öppnare. Precis. Än Brander som nog är i ett slags skuldersack, i ett slags återvändsgränd. Och det är tufft att kämpa sig ut därifrån, tror jag. Och ändå kan de ju mötas i en vänskap som inte är konfliktfri, men den växer ändå. Och jag tänker på Branders tillkortakommanden har vi ju varit inne redan lite på, men även Reidar Lindell tvivlar ju på sin förmåga att nå fram till sina medmänniskor. Och han misslyckas med sitt jobb med de här anorektiska flickan, och han... en högerextremistisk pojke som han också tar hand om. Alltså det här är, han vill hjälpa andra. Han har en stor empatisk förmåga och griper in i människors liv när tillfälle ges och sådär. Men min känsla blir ändå att han inte har lärt sig att vänta in och lyssna riktigt. Utan det är som att hans välvilja är lite tondöv.
Den är lite tom. Jag skriver helt under det du säger om Branders problem är det att han har liksom, som det sägs också ganska i början av berättelsen, han har byggt murar kring sig för årtionden sedan för att kunna hantera det och sin berömmelse och de ständiga kraven på topprestationer. Lindells problem är ett annat. Han vill så väl, men du har alldeles rätt. Han är inte så där jättebra på att lyssna in. Och då tänker jag, är det här ett vanligt dilemma för den moderna mannen? Alltså den som vill vara jämställd och uppdaterad och så, men ändå på något sätt har vuxit upp i en annan miljö med lite andra värderingar. Hur ser du på det? Du kan nog ha en poäng där och då är det möjligt. Om den där iakttagelsen stämmer så är det möjligt att jag har skrivit in lite av min egen problematik där. För att jag är nog en 59-årig, låt oss inte tala om man och kön utan låt oss tala om mänsklighet och att vara människa. Alltså jag är en 59-årig människa som vill förhålla mig öppet. Om vi talar till exempel om den generation som kallas millennialer, alltså de som är nu i, låt oss säga, 30-årsåldern. Jag står väldigt nära den generationen. Jag har två söner som är 28 och 32. Jag har två halvsyskon som är 33 och 30. Jag har brorsöner som är 29 och 25. Jag för dialog med dem och vill förstå. Men jag märker ju att jag ibland inte gör det. Alltså, den goda viljan räcker inte. För den värld som du och jag och vår generation växte upp i och som formar oss och våra värderingar och vårt sätt att se på världen och analysera den, det var en så annorlunda värld än den som dagens unga vuxna till exempel har att kämpa med. Och det märks också, jag märker när kritiker ur den här millennialgenerationen recenserar de här mina senaste böcker. Det har inte varit, jag tar till mig de här recensionerna, de är ofta positiva och goda men med invändningar. Och invändningarna är ofta det att jag märker att när jag adresserar, närmar mig de här vårtids stora ämnen, MeToo, icke-heteronormativ sexualitet, flyktingskap, mångkulturalitet, den typen av teman, så räcker det inte för millennialerna. För att all denna problematik ligger kanske de ändå närmare och ser också annorlunda ut för dem. Det är spännande. Det här är inget liksom klagomål och ingenting jag gnäller över, utan jag bara konstaterar att så här är det. Att vi är, det är klart att jag är medveten om att den jag är och det jag kommer från i viss mån begränsar mig. Och det gör också att jag gör ju anspråk på att skildra den här millennialgenerationen. I Tritonus så är det Lindells dotter, läkardotter Maja, och det är Branders politolog eller statsvetare som Vinny. Som framgår, det är väldigt musikaliskt men har valt bort det. Kanske han lite som en protest mot... Ja, han frågar sin far varför man alltid måste maximera allt. Han frågar inte bara sin far utan hela faderns generation. Att varför måste ni glupa i er? Precis. Han har ju också då absolut gehör och stor begåvning, men han säger att behöver han liksom utvinna all potential ur den, trots det. Tiden går väldigt fort, vi måste runda av. Jag tänkte att även om bokens slut är väldigt öppet, precis som du säger, och man kan tänka sig att saker och ting utvecklas åt olika håll, så blir min tolkning ändå att det är en vacker och lite vemodig berättelse om vänskap. Möjligen kan man kalla det manlig vänskap. Som du sa här tidigare, en vänskap med friktion. Precis. Och vänskapen mellan två män i övre medelåldern. Den här typen av vänskap tycker jag inte har skildrats så där jätteofta. Men också en vänskap som börjar tvinna samman. Och från det att de båda har befunnit sig nära någon slags botten i deras liv, så börjar de sakteliga röra sig tillsammans mot något som liknar förståelse och försoning. Så tolkar jag det i alla fall. Man skulle kunna kalla det, det är kanske det här som kallas nåd, tänker jag då, med min bakgrund. Bokens slut innehåller detta, möjligheten till nåd och försoning, men där finns ju också hela vårtids mörker och alla vårtids hot, så att i den meningen är slutet öppet. Jag ville inte ha ett slut i mörkaste moll. Nej. Eller dystraste disharmoni. Jag ville ha ett öppet slut, men det går inte heller att förneka dem. Allt det potentiellt onda som vi lever med idag.
Och även om Thomas Brander är en dirigent som kanske haft sina bästa år bakom sig, men möjligtvis försonats med det, så känns ju du som en författare som snarare är på uppgång. Trots att du börjar närma dig din tionde roman, som ju är ett lite magiskt tal inom den klassiska musiken, den tionde symfonin och allt det där, känner du till? Du träffar huvudet på spiken. När jag höll på, det är klart att jag kände till magin och den lite mörka magin kring den nionde och tionde symfonin liksom redan innan, men när jag höll på med det här projektet blev jag direkt vidskeplig, och det här är min åttonde roman och jag ska gå vidare. Jag hoppas att jag har ett par till i mig. Det har du alldeles säkert. Tack Kjell Wester för en fantastisk bok och tack för ett fint samtal. Tack ska du ha. Tack ska ni ha.